Dagen har varit jättebra. Vad är det som har varit så bra? Att träna judo och få träffa nya vänner och få umgås med mina vänner. Det har varit jätteroligt tycker jag. Det behövdes verkligen igen. Hur tror du att det kommer gå då? Hoppas det kommer gå jättebra, men om jag förlorar då är det bara att hoppa och skutta och vara glad för det. Ja. Huvudsaken är att man har roligt.